Alltid välsignar sina barn och
kommer ihåg när jag var i min ungdomstid, alltid kom hem sent och man var inte så här, vet, man är alltid ute och kompisar och sådär, kommer hem klockan fem så ser jag min mamma uppe i fjärde våningen, kollar ner vilket håll han kommer ifrån, vänster eller höger sidan från fönster. Och tills jag kommer hem, och jag var också alltså i 18-19 de åldrarna, vet du. Och hon var alltid där tills vi kom, vuxna också. Och det är tack vare henne, jag tror, hennes böner för oss alltid och välsigna oss och familjen. Jag själv, mitt personliga, när jag var frälst och fick beröra Jesus eller fick smaka på Jesus. Det var 98, jag hade en dröm 97 att jag skärde halsen på en drake och där det stod 1998. Jag hade jobbet, du vet alltid, det var, oavsett vad man gjorde i den här världen, det fanns alltid en tomhet som vi vill fylla på. Mm. Och vi ungdomar, vi kan fylla på det med olika grejer som är skadligt egentligen till oss, men vi tror att det är en glädje i början. Så 98 var den dagen som, det var en familj i Hägertorp i Linköping som min mamma gick dit, en troende man hade kommit och skulle bli med en familj som inte kunde få barn. Så jag var på väg i alla fall till biljarden som vanligt och min mamma sa, kom häng med mig dit. Jag sa, vad ska jag göra där? Jag har ingenting där att göra. Så jag skulle gå och träffa mina kompisar. Jag vet inte, det var någonting som drog mig. Det var sommaren, maj tror jag, maj 98. Någonting drog mig så jag gick dit till huset och jag kommer in bara in. Det var ett 20-tal tjejer och gubbar och sådär och han resten. Jag visste ingenting, alltså okej, jag var troende, men vi gick i kyrkan och så här. Men jag har aldrig känt på att Jesus är levande verkligen. Så jag satt där på soffan, jag kommer in och säger hej, och det var några tjejer som, vad gör Tony här typ? Vad gör han på den här platsen? Så jag satt och snackade ett ord till någon. Och någon hade pratat så här, vi öppnade våra hjärtan till Jesus och Jesus. Och jag satt så här som jag är nu och jag bara sa i mitt hjärta, Jesus älskar jag också, kom in i mitt liv, kom in i mitt hjärta. Och när jag bara sa de här orden, alltså jag kände en varm värme, alltså som vulkan, komma in genom mig och skölja hela mitt inre. Och jag fick ett tår från mitt öga, jag kunde inte sitta kvar på soffan, ställde mig upp och skrev namnet Jesus. Den sekunden, jag hade en, det var som en klump lämnade, jag hade en frid. Första gången också när jag såg ett korset, för mig hur det var levande, att det var helt förvandlande, det var 98 maj 25. Härligt att höra, det finns så mycket mer man skulle vilja fråga om det, men för att sen komma över till det som är mycket av din, ja, ditt hjärtverkarkemang just idag för Södertälje. Du startade någonting 2008 som heter Fotbollsgemenskapen. Och det riktar sig, om jag har förstått det rätt, framförallt till ungdomar. Och ungdomar som inte riktigt har någon plats för övrigt i samhället. Man kanske inte platsar i ett vanlig idrottsklubb. Man hamnar lite lätt utanför. Men där har du känt ett engagemang då. Vad jag förstår också med din tro i grunden. Berätta lite kort om det initiativet och hur det ser ut idag. Ni möts i olika områden runt om i Södertälje varje vecka vid flera tillfällen. Stämmer. Det var ju där vi hade ju flyttat mycket runt om i Sverige, Göteborg. Jag älskade fotboll när jag var i Tyskland. Jag började spela i en liten ålder. Det var jättebra. Jag älskade, jag vaknade själv och tränade. Gick på natten fem. På morgonen. Så när jag flyttade till Storfors och Degerfors kom jag själv i ett utanförskap. Och den tiden, du vet, det var inte många invandrare där. Och det var så här, det var mycket svartkärle och man var ute och man fick inga passningar. Så jag slutade direkt och jag hade inte någon som kunde stötta mig. Och kom igen, Tony, min familj, det var bara min familj där. Pappa var så här, sa ingenting så här. Det var inte någon som peppade mig. Och jag började tidigt ålder röka och dricka och hamnade ute. Så därifrån också vet jag, som jag har också kamratstödjare på Mosaskolan i Södertälje. Och sen 99 med barn. Så såg jag hur ungdomar också kom från olika idrottare. De kunde inte vara med och de vill vara med verkligen, men de platsar inte. Och det vet jag mycket, det var den här utanförskapen. Och jag hörde ju allt det här och jag var 06-07 också, två år i sträck, Jesus använde mig i Södertälje. Jag bodde då i
triumf. Jag var nästan varje dag. Jag hade sån längtan att se dem också. Att det sårade mig att se. Att, alltså, vissa kunde gråta faktiskt, ungdomar. Man ser dem ensam. Det gjorde ont. Och jag bad Gud använd mig just där till jag. Och till och med att ge kärleksbudskapet på Jesus. Det jag har fått som gåva vill jag också ge som gåva frälsningen och den evigheten Jesus har gett mig som jag inte förtjänar egentligen. Så 2008 kom det här. Jag tog en halv i Rosenborgsskolan. Så startade jag och bjöd in ungdomar. Välkommen, det är öppen där, alla platser där. Och det var, jag kommer ihåg, det var 4 lag, 20-tal ungdomar. Vi delade dem i olika lag. Och vi började, och varför heter det fotbollsgemenskapen? Det började med en boll. Och jag brukar innan dela ett ord också från evangeliet. Och brukar också hämta förebilder som delar, om exempel badbildning och sån här, droger exempel. Och dopning, och det är inte bra sån här, så att förebilder kommer att. Hur många ungdomar skulle du säga att du når genom ditt arbete varje vecka i Sverige? 150 på de områden som vi har nu. Det är ett fantastiskt arbete som du gör, och ni som vill veta mer om det här, ni kan gärna gå in på fotbollsgemenskapen.se, kolla lite mer på YouTube och den ledare som du är. Och som sagt, nu går i november var det, så tilldelades du priset för årets ledare här i Södertälje. Du gör ett fantastiskt jobb, Tony. Du är värd att uppmärksammas, och det är så gott att få ha dig här ikväll. Vi är tacksamma för att du tog av din tid. Och vi skulle bara nu allra sist få skicka med ett presentkort till det arbete som du gör bland ungdomar. En gåva till fotbollsgemenskapen på 3000 kronor ifrån Pingstförsamlingen i Södertälje. Och bara önska dig allt gott och fortsätt kämpa på för ungdomar och vad den förebild du är, och dela Guds ord också i fortsättningen. Jag tycker vi ger Tony Gabbarelli. Fortfarande att ni ber, ni är verkligen en stark församling i Södertälje, och ni lyfter på hela Södertälje. Tack så jättemycket. Det som också är roligt ikväll är att du har din fru med dig. Det är min vackra fru. Ja, det är ganska nygifta, va? Faktiskt, vad hon håller ut med mig. Och ja, det är inte fantastiskt. Alldeles strax så ska vi få lyssna till det som är det absolut viktigaste med julen. Och det är ju julevangeliet. Och det ska läsas direkt ifrån Bibeln, ifrån Lukas evangeliet. Och ikväll kommer du få höra det läsas av KDs nya gruppledare här i Södertälje. Det är David Wibedal. Och julevangeliet kommer nu ramas in av att Jessica Berge sjunger Merry Did You Know. Nu tackar vi för oss. Och från oss alla till er alla en riktigt god jul!